Då har vi Simon Hartelius här. Du är 17 år gammal och du går på Gränna internatskola. Yes. Du bor även på internatet här. På Vulkanen. Ja. Stora eleven. Vart kommer du ifrån annars? Schweiz. Schweiz. Mm. Dina föräldrar bor där eller? Mina föräldrar bor i Österrike men jag är född och uppvuxen i Schweiz. Okej. Okay. Och hur kom det sig att du blev Gränna? Ja, för att jag är ändå halvsvensk och jag tänkte att det kan vara intressant att utforska den andra sidan av min identitet. För jag har alltid bott i Schweiz. Okej. Okay. Mm. Du, berätta lite grann. Vad har ni fått höra nu om det här som har hänt på Lundsberg? Jo, alltså det var ju nollningen då med strykjärnet. Fruktansvärt. Mm. Och att det var egentligen därför. De hade redan, det var ju redan någon sorts ultimatum förra läsåret. Och nu har det blivit så igen, så det blev då nedstängt. Okej. Okay. Ja. Vad säger de om det som har hänt och det som händer där? Ja, alltså det är tråkigt att bara för att... Alltså det är bara, det är inte att säga bara, men det är ju... Jag hörde att det var typ 10 stycken som höll ner 2 stycken. Det är 12 involverade. Men att en hel skola ska drabbas. Det ska egentligen bara de som gjorde det ska drabbas, men inte hela skolan. Har du varit själv på Lundsberg och hälsat på? Nej, eller? Nej. Hur kommer det sig att du blev Gränna och inte Lundsberg? Har du någon känsla för det? Nej, för att min syster redan gick här. Men annars vet jag inte. Vi tänkte ett av de 3 riksinternaten, men Gränna valde jag för att redan min syster var här innan mig. Mm, okej. Okay. Vad säger ni eleverna på skolan? Hur går snacket liksom om det här som har hänt och den kulturen som uppenbarligen finns på Lundsberg? Ja, alltså nollning hade vi ju också, men fast inte på de sista 10 åren. Det har försvunnit helt och hållet. Och om man bara gör något så kanske bara att alla träffar sig och de lär känna varandra. Men inte något sånt, inte något fruktansvärt så att de nya blir rädda. Nej. Men om man bara gör något som är kul, om man kan göra något sånt med varandra, då är det inget fel med det på så sätt. Ja. Mm. Och vad säger du om det här? Nu kanske kommer Lundsberg elever hit då. Vad tror du om risken att man tar med sig en kultur hit? Ja, så det ska bli intressant hur många och vilka som ska komma, men vi får ju helt enkelt inte låta det hända. Att de tar med den kulturen hit, och det kommer vi inte låta hända. Nej. Ja. Tack så jättemycket.